Bianca Ingrossos beteende väcker frågor, ärliga orden om situationen, inte lätt. Bianca Ingrosso går ut med sanningen, efter följarnas frågor. Bianca Ingrosso behöver inte oroa sig för att inte ha någon mat på bordet. Karriären fortsätter att ånga på som om det inte fanns någon morgondag, och hon har fortsatt att håva in miljoner på sina företag och sociala medier. Hon är en av Sveriges mest framgångsrika entreprenörer. Hon har ett eget sminkföretag, en egen talkshow och är på det noggrann med att uppdatera sitt Instagram-konto som följs av över 1,3 miljoner följare. Att Bianca gärna delar med sig av sitt liv är ju heller inget nytt. Förutom på Instagram har vi kunnat följa henne i reality-programmet Wahlgrens värld och på hennes YouTube-kanal. Avslöjandet på YouTube. Det är också på YouTube-kanalen som hon kommit med en hel del avslöjanden under åren. Som när hon köpte sin 300 kvadratmeter stora lägenhet på Östermalm och berättade om sina stora bostadsplaner. Jag är ju väldigt stolt över att jag köpt mig mitt familjehem och jag ser det som en otrolig investering, sa hon i en YouTube-video efter köpet. Biancas svar efter följarnas frågor. Senaste tiden har det dock inte blivit så mycket nya klipp på kanalen. Bianca har nämligen inte laddat upp något sedan 2 månader tillbaka, vilket får anses vara en väldigt lång tid i den influencervärld hon verkar. Nyligen hade hon en frågestund på sin Instagram och då var det en följare som undrade vad som hade hänt med kanalen. Bianca, som ofta är väldigt transparent, valde då att berätta sanningen. Majoriteten av alla ni som skriver undrar om YouTube. Gud inte ens tänkt på att jag inte lagt upp något där. Jag har helt ärligt bara totalt glömt av kameran och det är fan inte lätt att hinna med alla plattformar, möten, inspelningar, ärenden och så vidare varje dag. Men jag ska tillbaka dit någon dag för jag älskar knarka YouTube varje dag, hälsar Bianca. Som sagt, Biancas tåg fortsätter att tuffa på, och då är det vissa plattformar som helt enkelt får vänta.